drottning. Högsam den vackra glädjen från solnedgången värmer våra hjärtan. Sprider också dessa storsinnet. Ursäkta mig, men ska vi kunna spara fram tills där vi säger ja? Du var på och hårt på drakonen. Ja, det ska vi se här. Tar ni Lord Farquaad, denna prinsessan Fiona? Ja! Och tar ni prinsessan? Ja! Nej! Nå, i kraft av mitt ämbete förklarar jag er här. Klara? Jag kan inte! Fiona, stanna!